Det gjorde hon det. Jo, det gjorde första gången. Nej. Vi vet att ni är klara i det här. Kom igen då, titt på varandra. Skål för livet. Vad måste du visa över? Dra upp överlämningen. Skål för livet. Jag fick inte skrika nu. Vad skriker du efter? Nej, men det är fan. Ska vi försöka en gång till då? Okej, det är herrens år 1990. Tina Bergvall och Hasse Bergman har aldrig träffat varandra förut. Och det sa bara pang. Pang liksom. Skulle du råka få klöver över så packa ditt pass och dra. Barbara belever allt du behöver för Tampa och USA. Men är plånboken tom på silver och guld och du ändå vill bort från stan, så jobbar det över på en båt eller så. Varför inte kapa ett plan? But you're welcome to Tampa Bay. Men if you get there I'm sure you will stay. Där är man tuff som fan i boots och stets och en hatt. Man käkar skallar rons man dödat med bilen och natt. Men det stödjer som jag tror att du är bra, att du är bäst. Får du räkna med stryk dem så hårt där borta i väst. But you're welcome to Tampa Bay. Men if you get there I'm sure you will stay. Jag gick på en krog, jag kände mig uppspel och glad. Jag hade tagit ett par gen, det var ganska många i rad. Jag fick syn på en tjej, det var någonting för mig hon vill jag ha. Och jag sa hon var fin, men så gör man i USA. But you're welcome to Tampa Bay. Men if you get there I'm sure you will stay. Vid hennes bord sa Tricabos bermudiska ögonkast. De var stora som hus, jag kände mig alldeles fast. I'm sorry, så jag här osade svavel och krut. Jag blir ynkl och vände och vände och rusade ut. But you're welcome to Tampa Bay. Men if you get there I'm sure you will stay. Jag trodde det var grönt att jag räddat mitt eget skinn. Men grabbarna kom efter med slagsbåt och fight ut sitt syn. Sen small det på käften, det sa bang, bang, bang. Jag såg solar och stjärnor och hördes klockornas klang. Ding, dong, ding, dong. But you're welcome to Tampa Bay. Men if you get there I'm sure you will stay. Men skulle du råka få klöver över så packa ditt pass och dra. Barbara belever allt du behöver för Tampa och USA. Men flörta ej med någon annan tjej om du inte är stor och stark. För i USA är det inte bra att trampa på förbjuden mark. Så, det är bra. Nu blir det överdrift. Jaha. Hasse Bauman sång och gitarr, Marco Siskar övriga instrument, text Conny Törebrandt.